Jag fanns. Jag kommer att finna. Och stanna till igen som en besökare bland oss. Zigzaglinjer av blixt rann längs mina ärmar. Jag bar en fågel vid mitt hår som flög undan varje gång någon kom för nära mig. Och världen var ett torn, vindlande trappsteg av dygn som blödde in i varandra. Jag gick för mig själv. Jag rörde inte vid det liv andra öppnat och tagit av. När mina händer var ett barns händer trävade de längs sidan av mitt huvud. Och mitt huvud var spänt runt natt där en stjärna ständigt föll. Ur min mun kom regn som en spröd och vilsen klang ur en liten klocka. Oh.